Heading full speed in the lane, still getting it. Vi har plocka några av mina sådana nu. What the fuck? Kill confirmed. Ja. Kill confirmed. Oh lol, när du fick en double kill fick jag min challenge completed. Så jag trodde jag fick XP för du fick double killen. Vad fan ska man sätta dessa? Jag har inte ens en aning om hur... Jag bara sätter den här bara. Så, hoppas att de får någon kill. Kill confirmed. Lad it out, Sherlock.